Jag heter Torbjörn Svanström och har fått äran att ställa ut här nu en period fram till mitten av april då alla kan ta sina block och penslar och färger och sticka ut och måla. I huvudsak när jag har målat och sådär så har jag alltid haft ett motiv framför ögonen. Jag målar alltså direkt, jag sitter inte i en ateljé, det finns några undantag här nere. Men, alltid direkt från hjärnan till handen. Och i det här fallet så har jag gjort ett gäng bilder där det handlar om att uppfatta, snabb uppfattning och att se helheten i. Vi kan säga att de här bilderna är i stort sett 3 minuters eller 5 minuters ställningar, akter. Och då har jag gjort så att jag har haft kinesisk tusch på en sudd och då är beredd med pappret och iakttar ställningen och fångar alltså grundställningen. Till exempel i den här, där då ser jag hon sitter. Då drar jag upp det här så. Sen fortsätter jag iaktta ställningen och när tuschet vart efter det torkar. När jag ser att det är torrt, då går jag på och gör den bilden som jag lägger in. Här har vi då ett gäng bilder från i somras när jag var i Chalancé och tog blocken med mig upp på fjällsluttningarna där. Så jag satt och tecknade rakt av, för jag var fascinerad av bergsformationerna och hur man ska fånga det, för det har jag inte gjort tidigare. Mer än ett exempel där nere från ett islandskap i Norge. Men det är de här bergskedjorna som fascinerar mig av djupkänslan så att säga. Och hittar också lite allt. Men det är som ett reportage helt enkelt. Så att många av sakerna som hänger här, det är från resor som jag har gjort med skolan till Grekland. Var rätt ofta resor. Det är någon resa nu till Korsika som jag kommer att medverka som lärare. Här är farliga saker. Opium Valmo. Jag blev fascinerad av Valmon just för det här sprakande färgspelet. Ja, det finns en inneboende farlighet, alltså Opium Valmo och så vidare. Och fotade ett flygplan som stod landat här med 2 personer på taket, eller på vingen vet jag, just det. Sen fotade jag en annan, det var såna här röda stängsel som hängde runt så att man inte kom in till flygmaskinerna. Så det fotade jag också i oskärpa. Sen la jag ihop de 2 bilderna, den bilden och den oskärpa varningsstaketen. För jag såg att här skulle jag kunna göra en beskrivning av farligheten med Valmo. Och för att förstärka intrycket så har jag använt mig av kolpulver. Alltså att det är väldigt tuff kontrast. Eller hörde på BBC radio, ganska morgonpigg, så att jag brukar lyssna på nyheterna. Men där berättades det att 40 ton årligen smugglas Valmo opium alltså från Afghanistan till Tjetjenien. Så att det är ganska alarmerande själva genomarmeringen. Den här kallar jag för Hard Rain. Den är också gjord i kolpulver och akryl som är ganska flödig hantering. Den här kallar jag för Svart Sol, som också var med i den här installationen. Och där har jag ett äpple som har kolpulver överlag. Det är så att den här målade jag i Grès-sur-Loire, det ligger söder om Paris. Den här bron som är så känd där nere. Va? Och då satt jag i skymningshus, alltså jag började ganska sent på eftermiddagen målaren och fortsatte
ända tills det var i stort sett becksvart ute. Jag hade en intention. Stavarna i ögonen ställer in sig på den här tavlan vartefter ljuset dämpas. Så man ser hela tiden de här brovalven. Den lever på något underligt sätt. Men det är en test av uppfattning. Så att man kan släcka ner det här, kanske den här delen, och stå och begrunda lite. Den där skulle ju passa på utställningen här. Det är en meteorit som jag har döpt till en meteoritsten Bass 21-03-13:7-46. Den har egentligen ingått i en installation. Men jag tyckte den kunde passa, så jag döpte den också till Jupiter och solen. Och till skillnad från allt annat här, så har jag gjort i ateljé.